Max bygger en rektangulär altan. Han mäter sidorna och diagonalen. Så Sidorna är här nu. Jag ska ta en annan penna. Bara min penna? Där. Tar vi blå. Här, det kortaste skriver 4,29. Det längsta 6,25 och den lite längre till, 4,60 och vi skriver meter där. Meter. Så skulle vi se till att vi får en, äh, en äh, äh, rättvinklig där då. Så att om hypotenusan är lika med summan av kvadraten av de två kateter är lika, så har vi en, en perfekt rätt right vinkel då. 6,25 6,25 upphöjt till 2. Så får vi 39,0 39,0625 Den som vi fick. Så 4,29 upphöjt till 2 så fick jag 18 kama 4.041 plus 4.6 och 52 så fick jag 21.16. som jag adderar 18.4041 plus 21.16 så får jag 39. 39,5641 som är inte är lika med 39,0625. Då är det, svaret är, nej det gör det, han inte.